Lektion 1. Tips för livsmedelsinköp. Hej Anna, har du försökt jämföra priser på olika stormarknader för livsmedel? Hej John. Ja, det gör jag alltid. Det är ett bra sätt att spara pengar. Absolut. Vilken stormarknad tycker du har de bästa priserna? Tja, det beror på objektet. För färskvaror går jag vanligtvis till den lokala bondemarknaden. Ja, bra idé. Vad sägs om skafferivaror som ris eller pasta? Jag har upptäckt att lågprisbutiker ofta har lägre priser för dem. Intressant. Jag måste kolla in dem. Vad sägs om kött och skaldjur? Jag brukar gå till en slaktare för kött och en fiskmarknad för skaldjur. De tenderar att ha bättre kvalitet och priser. Det är bra att veta. Jag kommer att ha det i åtanke. Några andra tips för matinköp? Glöm inte att jämföra enhetspriser. Ibland är ett större paket faktiskt mer kostnadseffektivt. Ja, jag förstår. Det är ett användbart tips. Tack för att du delar. Lektion 2. Alternativ för reseboende. Hej Anna, har du funderat på att bo på hotell eller vandrarhem när du reser? Hej John. Ja, jag har provat båda alternativen. Det beror verkligen på resan och min budget. Jag förstår. Vad tycker du är bekvämt med att bo på hotell? Hotell erbjuder vanligtvis fler bekvämligheter som rumsservice och ett gym. Det är bra för en bekväm vistelse. Det låter trevligt. Vad sägs om kostnaden? Är hotell i allmänhet dyrare? Ja, hotell kan vara dyra, särskilt i populära turistmål. Men ibland kan du hitta bra erbjudanden online. Det är bra att veta. Vad sägs om vandrarhem? Är de också ett bra alternativ? Absolut. Vandrarhem är bra för budgetresenärer. De erbjuder delade sovsalar och gemensamma utrymmen för att umgås. Intressant. Finns det några nackdelar med att bo på vandrarhem? Väl, du kanske måste dela ett rum med främlingar, och faciliteterna kanske inte är lika lyxiga som hotell. Jag förstår. Det är en avvägning mellan kostnad och komfort. Finns det några andra boendealternativ? Ja, det finns också semesterbostäder som lägenheter eller hus. De kan vara ett bra val för större grupper eller längre vistelser. Det är en bra poäng. Jag kommer att överväga det för min nästa resa. Tack för informationen. Lektion 3. Strandens väsentligheter. Hej Anna, har du sett parasoller och stolar? Låter perfekt för stranden. Var kan vi hitta dem? Hej John. Ja, de är bra för att ge skugga och avkoppling. Du hittar dem i uttoningsbutiker för strandutrustning. Det är bekvämt. Finns de vanligtvis att hyra på de flesta stränder? Ja, många populära stränder har uttoningstjänster i närheten. De erbjuder vanligtvis paraplyer,
stolar och till och med strandhanddukar. Det är bra att veta. Vad sägs om priserna? Är de överkomliga? Priserna varierar beroende på plats och hyrestid. Det är bäst att kolla med uthyrningsbutiken för specifika priser. Jag förstår. Det är värt det för en bekväm dag på stranden. Vilka andra strandbehov bör vi tänka på? Glöm inte solskyddsmedel. Det är viktigt att skydda din hud från solens skadliga strålar. Du hittar den i någon närbutik eller apotek. Absolut. Solskyddsmedel är ett måste. Något annat vi borde ta med. Det är en bra idé att ta med en strandhandduk, en hatt och solglasögon för extra komfort och solskydd. Bra förslag. Jag ska se till att packa dem. Tack. Lektion 4. Prioritera säkerhet. Hej Anna. När det gäller säkerhet bör inte tas lätt. Absolut. Det är bättre att vara säker än ledsen. Hej John. Jag kunde inte hålla med mer. Säkerhet bör alltid vara högsta prioritet, oavsett situation. Definitivt. Vilka försiktighetsåtgärder kan vi vidta för att säkerställa vår säkerhet? En viktig försiktighetsåtgärd är att alltid låsa våra dörrar och fönster hemma. Det hjälper till att förhindra inbrott. Det är en bra poäng. Vad sägs om personlig säkerhet när vi är ute och reser? Vi bör vara medvetna om vår omgivning och undvika att gå ensamma i okända eller dåligt upplysta områden, särskilt på natten. Kloka råd. Finns det några säkerhetsåtgärder vi bör tänka på när vi reser? Ja, det är viktigt att hålla våra värdesaker säkra och vara försiktig med ficktjuvar i trånga turistområden. Jag förstår. Säkerhet är avgörande både hemma och när du reser. Några andra säkerhetstips du kan dela med dig av? Det är en bra idé att ha nödkontakter sparade i våra telefoner och att bekanta oss med de lokala räddningstjänsterna. Det är ett smart drag. Att vara förberedd kan göra stor skillnad i en nödsituation. Tack för att du delar. Lektion 5. Rengöringsmaterial. Hej Anna, vi behöver lite tvål och svampar för rengöring. Jag hämtar tvålen medan du tar några svampar. Hej John. Låter som en plan. Jag går till affären och hämtar några svampar. Jättebra. Jag ska se till att vi har tillräckligt med tvål för rengöringsuppgifterna framöver. Det är alltid bra att ha en mängd olika svampar för olika rengöringsändamål. Jag väljer några olika typer. Det är en bra idé. Vi kan använda en svamp för disk och en annan för rengöring av ytor. Exakt. Det är viktigt att hålla dem åtskilda för att upprätthålla hygien och förhindra korskontaminering. Håller med. Vi bör också överväga svampens material. Vissa är mer lämpade för känsliga ytor. Absolut. Mjuka svampar eller mikrofiberdukar fungerar bra för känsliga områden som glas eller elektronik. Bra poäng. Vi vill inte oavsiktligt skrapa eller skada något under rengöring.
Och när det gäller tvål bör vi välja en som är effektiv men ändå skonsam mot våra händer och ytorna vi rengör. Ja, att hitta en balanserad tvål som skär igenom fett och smuts utan att vara för hård är nyckeln. Låter som en plan. Låt oss få vårt hem att glittra och lysa. Verkligen. Det är dags att ta itu med rengöringsuppgifterna med vår nya tvål och svampar. Lektion 6. Ekonomisk förvaltning. Hej Anna, jag har funderat på vår ekonomi nyligen. Det är aldrig för sent att börja hantera våra pengar bättre. Hej John, du har helt rätt. Att ha kontroll över vår ekonomi är viktigt för en säker framtid. Jag håller med. Har du några tips på hur vi kan förbättra vår ekonomiska förvaltning? Ett viktigt steg är att skapa en budget. Det hjälper oss att spåra våra inkomster och utgifter, så att vi kan fatta välgrundade ekonomiska beslut. Det är vettigt. Hur kan vi se till att vi håller oss till vår budget? Vi kan sätta finansiella mål och prioritera våra utgifter därefter. Det är viktigt att undvika onödiga utgifter och fokusera på att spara. Bra poäng. På tal om att spara, vilka är några strategier vi kan använda för att spara mer effektivt? Vi kan automatisera våra besparingar genom att ställa in automatiska överföringar till ett separat sparkonto varje månad. Automatisering låter som en smart idé. Det tar bort frestelsen att spendera pengarna innan du sparar dem. Exakt. En annan strategi är att skära ner på icke-väsentliga utgifter. Små förändringar kan ge betydande besparingar över tid. Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det några andra aspekter av den ekonomiska förvaltningen som vi bör överväga? Det är viktigt att hålla sig informerad om privatekonomi. Att läsa böcker eller artiklar, delta i workshops eller rådfråga finansiella rådgivare kan hjälpa oss att fatta bättre ekonomiska beslut. Det är bra råd. Finansiell utbildning är avgörande för långsiktig framgång. Jag är motiverad att ta bättre kontroll över vår ekonomi. Jag är glad att höra det. Lycka till på din ekonomiska förvaltningsresa. Tack så mycket. Låt oss arbeta tillsammans för att uppnå våra ekonomiska mål och säkra en ljusare framtid. Lektion 7. Solskydd. Hej Anna, det är en solig dag idag. Det är smart. Jag brukar ta med ett paraply för lite extra skugga. Hej John, det är en smart idé. Solskydd är viktigt för att förhindra solbränna och långvarig hudskada. Absolut. Vilka andra sätt kan vi skydda oss mot solens skadliga strålar? Att bära solskyddsmedel med hög SPF är avgörande. Det hjälper till att skydda vår hud från skadlig UV-strålning. Bra poäng. Ska vi använda solskyddsmedel bara när vi är på stranden eller hela tiden? Solskyddsmedel bör vara en del av vår dagliga rutin, även på molniga eller svalare dagar. UV-strålar kan fortfarande tränga igenom moln.
Jag insåg inte det. Finns det några specifika områden vi bör ägna extra uppmärksamhet åt när vi applicerar solskyddsmedel? Vi bör komma ihåg att applicera solskyddsmedel på ofta förbisedda områden som våra öron, nacke och baksidan av våra händer. Jag kommer att ha det i åtanke. Hur är det med skyddskläder? Spelar det en roll i solskyddet? Absolut. Att bära bredbrättade hattar, solglasögon med UV-skydd och lätta, långärmade kläder kan ge ytterligare skydd. Det är bra att veta. Jag ska se till att införliva dessa föremål i min sommargarderob. Det är bra att vara proaktiv när det gäller solskydd. Det hjälper till att minska risken för hudskador och hudcancer. Jag kunde inte hålla med mer. Att skydda vår hud bör vara en prioritet. Tack för att du delar med dig av dessa solsäkerhetstips. Lektion 8. Fitnessrutin. Hej Anna, hur länge springer du? Jag brukar springa i cirka 30 minuter varje gång. Hej John. Det är jättebra. Löpning är ett utmärkt sätt att förbättra kardiovaskulär kondition. Jag brukar sträva efter en liknande varaktighet. Det är imponerande. Hur många dagar i veckan integrerar du löpning i din träningsrutin? Jag försöker springa 3-4 gånger i veckan för att upprätthålla konsistens och möjliggöra ordentlig vila och återhämtning. Konsekvens är nyckeln. Jag har funderat på att lägga till lite variation i mina träningspass. Några förslag. Crossträning är ett bra sätt att blanda ihop saker. Du kan prova aktiviteter som cykling, simning eller styrketräning på alternativa dagar. Låter som roliga alternativ. Vilka är fördelarna med crossträning? Korsträning hjälper till att arbeta olika muskelgrupper, förhindrar överanvändningsskador och förbättrar övergripande kondition och styrka. Jag ser värdet i det. Hur håller du dig motiverad att hålla dig till din fitnessrutin? Att sätta specifika mål och spåra framsteg kan vara motiverande. Det är också bra att hitta en träningskompis eller gå med i gruppfitnessklasser. Bra poäng. Att ha ett stödsystem kan göra träningen roligare. Har du några andra träningstips? Det är viktigt att lyssna på kroppen och prioritera vilodagar. Att få tillräckligt med sömn och hålla sig hydratiserad är också avgörande för återhämtning. Jag kommer att ha dessa tips i åtanke. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Jag är glad att förbättra min fitnessrutin. Lektion 9. Finansiell stabilitet. Hej Anna. Jag har funderat på långsiktiga strategier som att spara och budgetera. De kan garantera finansiell stabilitet. Hej John. Du har helt rätt. Genomförandet av dessa strategier är avgörande för en säker framtid och sinnesfrid. Jag håller med. Vilka är några tips du har för att spara pengar effektivt? Ett tips är att automatisera dina besparingar genom att ställa in automatiska överföringar till ett separat konto varje månad. Automation låter bekvämt. Det tar bort frestelsen att spendera pengarna innan du sparar dem. Exakt. Ett annat tips är att skära ner på icke-väsentliga utgifter.
Små förändringar kan ge betydande besparingar över tid. Det är vettigt. Hur kan vi skapa en budget för att spåra våra inkomster och utgifter? Vi kan börja med att lista alla våra inkomstkällor och sedan spåra våra månatliga utgifter. Kategorisera dem i väsentliga och icke-väsentliga. Det är en bra utgångspunkt. Hur kan vi se till att vi håller oss till vår budget? Det är viktigt att sätta upp ekonomiska mål och prioritera våra utgifter därefter. Att undvika onödiga utgifter och fokusera på att spara kan hjälpa. Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det några andra strategier vi bör överväga för finansiell stabilitet? Att hålla sig informerad om privatekonomi är avgörande. Att läsa böcker eller artiklar, delta i workshops eller konsultera finansiella rådgivare kan hjälpa oss att fatta bättre beslut. Det är bra råd. Finansiell utbildning är nyckeln till långsiktig framgång. Jag är motiverad att ta kontroll över vår ekonomi. Jag är glad att höra det. Låt oss arbeta tillsammans för att uppnå finansiell stabilitet och en ljusare framtid. Tack så mycket. Här är smarta finansiella strategier som banar väg för ett säkrare och välmående liv. Lektion 10. Komposteringsfördelar. Hej Anna, har du provat att kompostera matavfall? Jag har hört att det har flera miljöfördelar. Hej John. Inte än, men jag planerar att börja. Kompostering kan avsevärt minska avfallet och gynna jorden i våra trädgårdar. Det låter intressant. Hur fungerar kompostering exakt? Kompostering innebär att man samlar organiskt avfall som fruktskal, grönsaksrester och kaffesump och låter dem sönderdelas naturligt. Så istället för att kasta bort dessa matrester kan vi förvandla dem till näringsrik kompost för våra växter. Exakt. Komposten fungerar som ett naturligt gödningsmedel, berikar jorden och främjar en sund växttillväxt. Det är fantastiskt. Finns det några specifika saker vi bör undvika kompostering? Ja, det är bäst att undvika att lägga till kött, mejeriprodukter och fet mat i komposthögen eftersom de kan locka skadedjur. Jag kommer att ha det i åtanke. Kräver kompostering mycket utrymme eller specialutrustning? Inte nödvändigtvis. Du kan börja med en liten kompostbehållare på din bakgård eller till och med använda ett komposteringssystem designat för lägenheter eller små utrymmen. Det är bekvämt. Finns det några tips för att upprätthålla en hälsosam komposthög? Det är viktigt att balansera de gröna materialen, som matrester, med bruna material, som torra löv eller strimlat papper, för att säkerställa korrekt sönderdelning. Jag förstår. Hur lång tid tar det för komposteringsprocessen att slutföra? Det kan ta allt från några månader till 1 år, beroende på faktorer som temperatur, fukt och komposthögens storlek. Tålamod är nyckeln, då. Jag är glad över att börja kompostera och bidra till en grönare miljö. Det är underbart. Kompostering är ett enkelt men ändå effektivt sätt att minska avfall och vårda våra trädgårdar. Låt oss komma igång.
Tack så mycket. Här är för att omfamna kompostering och göra en positiv skillnad för vår planet. Lektion 11. Skapa ett belöningssystem. Hej Anna. Har du någonsin funderat på att skapa ett belöningssystem för att hålla dig motiverad och uppnå dina mål? Hej John. Ja, jag tror att ett belöningssystem kan vara ett bra sätt att hålla oss motiverade. Har du provat det? Inte än, men jag överväger det. Vilka är några sätt vi kan implementera ett belöningssystem? En idé är att sätta milstolpar för våra mål och belöna oss själva när vi når dem. Det kan vara något litet men roligt. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Vilka är några exempel på belöningar vi kan ge oss själva? Det kan vara att unna oss en favoritmåltid, köpa en ny bok eller pryl, eller till och med planera en weekendresa som en större belöning. Låter som stora incitament. Hur kan vi se till att vårt belöningssystem är effektivt? Det är viktigt att välja belöningar som verkligen motiverar oss och stämmer överens med våra värderingar och intressen. Att anpassa systemet till våra preferenser är nyckeln. Anpassning är vettigt. Ska vi sätta specifika regler eller riktlinjer för att tjäna belöningar? Ja, att sätta tydliga kriterier för att tjäna belöningar kan göra systemet mer strukturerat och hjälpa oss att hålla fokus på våra mål. Jag ser värdet i det. Hur ofta ska vi belöna oss själva? Det beror på arten av våra mål och milstolpar. Små belöningar kan ges oftare, medan större belöningar kan reserveras för större prestationer. Det är ett bra tillvägagångssätt. Finns det några potentiella nackdelar att vara medveten om med ett belöningssystem? Ibland, om vi blir för fokuserade på belöningarna, kan vi förlora synen på det inneboende värdet av våra mål. Det är viktigt att hitta en balans. Balans är nyckeln, verkligen. Jag är glad över att implementera ett belöningssystem och göra min resa mot att uppnå mål roligare. Det är jättebra. Att belöna oss själva på vägen kan göra processen roligare och uppfyllande. Här är din framgång. Tack så mycket. Här är för att omfamna ett belöningssystem och fira våra prestationer på vägen. Lektion 12. Att göra pizza. Hej Anna. Jag har längtat efter hemlagad pizza nyligen. Vilka pålägg tycker du att vi ska lägga till? Hej John. Håller med. Hemlagad pizza låter utsökt. Glöm inte osten också. Ska vi naturligtvis lägga till grönsaker också. Absolut. Vad sägs om lite skivad paprika och svamp? De lägger till fantastisk smak och konsistens. Det låter perfekt. Vi kan också lägga till några färska basilikablad för en touch av friskhet. Bra idé. Och kanske kan vi strö lite rödpepparflingor för en antydan till kryddighet. Jag gillar det. Ska vi göra pizzadegen från grunden eller köpa färdiggjord deg? Låt oss försöka göra degen själva. Det kommer att bli en rolig och tillfredsställande process. Jag är redo för utmaningen. Har vi alla ingredienser till degen, som mjöl och jäst?
Ja, det gör vi. Vi behöver också varmt vatten och en nypa salt för att slutföra degreceptet. Underbart! När degen är klar kan vi rulla ut den och forma den till en rund pizzaskorpa. Och sedan kan vi sprida ett lager tomatsås på skorpan innan vi lägger till våra pålägg. Perfekt! Därefter strör vi en generös mängd ost ovanpå och ordnar sedan grönsakerna. Låter utsökt redan. Slutligen bakar vi pizzan i ugnen till skorpan är gyllene och osten smält. Jag kan inte vänta med att njuta av vår hemlagade pizza. Det kommer att bli en välsmakande godbit. Det kommer säkert att vara det. Låt oss komma igång med att göra degen. Jag samlar ingredienserna och du kan förvärma ugnen. Låter som en plan. Låt oss göra en aptitretande pizza som vi båda kommer att njuta av. Absolut. Här är ett roligt och smakfullt pizzaäventyr. Lektion 13. Naturlig hudvård. Har du någonsin funderat på att använda naturliga hudvårdsprodukter? Jag har hört att de kan vara till nytta för vår hud. Hej John! Ja, jag har använt naturliga produkter ett tag nu. De kan vara mildare mot huden och fria från skadliga kemikalier. Det är intressant. Vilka är några exempel på naturliga hudvårdsprodukter som vi kan införliva i vår rutin? Det finns många alternativ. Vi kan använda naturliga oljor som kokosnötolja eller jojobaolja som fuktighetskräm och aloe vera gel för att lugna huden. Det låter som enkla men ändå effektiva val. Vad sägs om rengöringsmedel och exfoliatorer? Vi kan välja rengöringsmedel gjorda med naturliga ingredienser som teträdolja eller kamomillextrakt. För peelning fungerar en hemlagad skrubba med socker eller kaffesump bra. Jag förstår. Finns det några naturliga botemedel mot specifika hudproblem, som akne eller torrhet? Definitivt. Tea Tree Oil har antibakteriella egenskaper som kan hjälpa till med akne, medan honung och avokado är bra för att återfukta torr hud. Jag kommer att ha dem i åtanke. Är naturliga hudvårdsprodukter lättillgängliga? Ja, många märken erbjuder naturliga och ekologiska alternativ, och vi kan också göra våra egna DI-produkter med ingredienser från vårt kök. Det är bekvämt. Finns det några försiktighetsåtgärder vi bör vidta när vi använder naturliga hudvårdsprodukter? Det är alltid en bra idé att labbtesta nya produkter för att kontrollera om det finns allergiska reaktioner. Också, var uppmärksam på utgångsdatum för hemlagade produkter. Bra att veta. Finns det några specifika fördelar du har märkt sedan du bytte till naturlig hudvård? Personligen har jag märkt att min hud känns friskare och mer balanserad. Naturliga produkter kan hjälpa till att förbättra hudens övergripande utseende och struktur. Det är bra incitament för att ge naturlig hudvård ett försök. Jag kommer definitivt att utforska det här alternativet ytterligare. Det är underbart. Att ta hand om vår hud med naturliga produkter är ett vårdande och medvetet tillvägagångssätt. Här är en frisk hud. Tack så mycket. Här är att omfamna naturlig hudvård och skörda fördelarna för vår hud.
Lektion 14. Utforska levande färger. Hej Anna, jag har varit på ett färgstarkt humör den senaste tiden. Jag gillar livfulla färger, så jag letar efter något färgglatt. Några förslag? Hej John, det låter spännande. Om du vill integrera livfulla färger i din garderob kan du prova att lägga till statementbitar som en ljus blus eller en färgglad halsduk. Det är en bra idé. Jag kommer definitivt att leta efter några iögonfallande bitar för att förbättra mina kläder. Vad sägs om tillbehör? Tillbehör är ett fantastiskt sätt att lägga till färger. Du kan prova färgglada örhängen, en djärv klocka eller till och med ett levande bälte för att liva upp ditt utseende. Jag gillar tanken på att använda tillbehör för att göra ett uttalande. Finns det några specifika färger som du tycker är särskilt levande? Det beror på personliga preferenser, men färger som röd, gul, kungblå och smaragdgrön anses ofta vara levande och uppmärksamhetsfångande. Det är några slående färger. Jag kommer att ha dem i åtanke när jag shoppar. Vad sägs om heminredning? Några förslag för att lägga till livfulla färger till mitt vardagsrum. Absolut. Du kan integrera livfulla färger genom kuddar, mattor eller till och med konstverk. Överväg att lägga till en färgstark accentvägg eller målning för att skapa en kontaktpunkt i rummet. Det är ett bra sätt att få in energi i mitt bostadsområde. Jag ska utforska olika alternativ för att lägga till livfulla färger i mitt hem. Några andra idéer? Om du gillar trädgårdsarbete kan plantering av färgglada blommor eller lägga till livfulla krukor ge en explosion av färg till ditt utomhusutrymme. Det är ett fantastiskt förslag. Jag ska arbeta med att skapa en färgglad trädgård att njuta av. Levande färger kan verkligen lyfta stämningen. Tack! Lektion 15. Online shopping. Hej Anna! Har du någonsin provat att shoppa online? Jag har hört att det kan vara lite billigare online. Det är bra att veta. Vad sägs om dig? Hej John! Ja, jag har gjort en hel del online shopping. Det är bekvämt och erbjuder ett bredare utbud av alternativ. Dessutom kan du ofta hitta bättre erbjudanden och rabatter. Det är fantastiskt att höra. Finns det några specifika webbplatser eller plattformar du rekommenderar för online shopping? Det finns gott om populära online-marknadsplatser som Amazon och eBay som erbjuder ett brett utbud av produkter. Dessutom har många märken sina egna onlinebutiker med exklusiva erbjudanden. Jag ska kolla in dem. Finns det några försiktighetsåtgärder vi bör vidta när vi handlar online? Absolut. Det är viktigt att handla från välrenommerade webbplatser för att säkerställa säkra transaktioner och skydda din personliga information. Att läsa kundrecensioner kan också hjälpa till att mäta kvaliteten på produkterna. Det är bra råd. Vad sägs om returer och byten? Är de lätta att bearbeta när du handlar online? Returer och byten varierar beroende på webbplatsen eller butikspolicyn. Det är viktigt att granska deras returpolicy innan du gör ett köp för att förstå processen. Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det några tips för att hitta de bästa erbjudandena och rabatterna online? Definitivt. Att registrera dig för nyhetsbrev eller följa varumärken på sociala medier kan ge dig tillgång till exklusiva kampanjer och kupongkoder.
Jämförelseshopping kan också hjälpa dig att hitta det bästa priset. Det är till hjälp. Jag kommer att se till att använda dessa strategier. Finns det något annat jag bör veta om online shopping? Det är alltid en bra idé att dubbelkolla produktdetaljer, till exempel storlekstabeller och specifikationer, för att säkerställa att du får vad du förväntar dig. Tänk också på fraktkostnader och leveranstider. Jag kommer säkert att vara uppmärksam på dessa detaljer. Tack för att du delar med dig av dina insikter och tips om online shopping. Lektion 16. Effektiv kommunikation på arbetsplatsen. Hej Anna! Jag ville prata med dig om att förbättra våra kommunikationsförmågor på jobbet. Det är viktigt att ha en bra relation med våra kollegor och överordnade. Några förslag. Hej John! Absolut. Effektiv kommunikation är avgörande för en produktiv arbetsmiljö. Ett tips är att vara förberedd inför viktiga diskussioner eller möten. Det är en bra poäng. Att vara förberedd hjälper oss att formulera våra tankar tidigt. Vad sägs om aktivt lyssnande? Hur kan vi förbättra det? Aktivt lyssnande innebär att vi ger vår fulla uppmärksamhet åt talaren och svarar på lämpligt sätt. Vi kan öva genom att upprätthålla ögonkontakt, ställa relevanta frågor och sammanfatta vad vi har hört. Jag kommer att ha det i åtanke. Vad sägs om icke-verbal kommunikation? Hur kan vi se till att vårt kroppsspråk är positivt och engagerande? Icke-verbala ledtrådar som ansiktsuttryck och hållning kan förmedla mycket. Det är viktigt att upprätthålla en öppen och lättillgänglig hållning och att vara uppmärksam på våra ansiktsuttryck för att visa intresse och uppmärksamhet. Det är vettigt. Jag kommer att arbeta med att vara mer uppmärksam på min icke-verbala kommunikation. Vad sägs om skriftlig kommunikation? Några tips för effektiva e-postmeddelanden eller meddelanden. Tydligt och kortfattat skrivande är viktigt. Att strukturera våra e-postmeddelanden med en korrekt introduktion, kropp och slutsats kan hjälpa till att förmedla vårt budskap effektivt. Korrekturläsning för grammatik och stavfel är också viktigt. Jag kommer att ägna mer uppmärksamhet åt strukturen och tydligheten i min skriftliga kommunikation. Finns det några utmaningar vi kan möta i kommunikation på arbetsplatsen? Missförstånd kan uppstå på grund av olika kommunikationsstilar och kulturella bakgrunder. Det är viktigt att ha tålamod, be om förtydligande vid behov och vara öppen för olika perspektiv. Jag kommer att ha det i åtanke. Effektiv kommunikation är en kontinuerlig inlärningsprocess. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla insikter. Lektion 17. Utforska Thailand. Hej Anna, jag har hört bra saker om Thailand. Hur är vädret där? Jag är nyfiken på att veta. Hej John! Thailand har ett tropiskt klimat, så det är generellt varmt och fuktigt under hela året. Det finns dock variationer beroende på region och tid på året du besöker. Det är intressant. Finns det specifika årstider i Thailand, eller är det mestadels samma året runt? Thailand har 3 huvudsäsonger. Den varma säsongen, regnperioden och den svala säsongen. Den varma säsongen är från mars till maj. Regnperioden är från juni till oktober och den svala säsongen är från november till februari. Det är bra att känna till de olika årstiderna.
Vad kan jag förvänta mig under den varma säsongen när det gäller temperatur och väderförhållanden? Under den varma säsongen kan temperaturen nå cirka 35 till 40 grader Celsius, 95 till 104 grader Fahrenheit. Det är i allmänhet soligt med enstaka åskväder eller korta skurar. Det låter ganska varmt. Vad sägs om regnperioden? Regnar det konstant hela dagen? Under regnperioden kan du förvänta dig täta regnskurar, ofta på eftermiddagen eller kvällen. Det är en bra idé om att bära ett paraply eller regnrock. Trots regnet finns det fortfarande gott om soliga dagar. Jag ska se till att packa i enlighet med detta om jag besöker under regnperioden. Vad sägs om den svala säsongen? Är det betydligt svalare jämfört med de andra årstiderna? Ja, den svala säsongen ger mildare temperaturer från 20 till 30 grader Celsius, 68 till 86 grader Fahrenheit. Det är i allmänhet soligt och mindre fuktigt, vilket gör det till en populär tid för turister att besöka. Det låter som en trevlig tid att utforska Thailand. Finns det några specifika regioner eller städer du rekommenderar att besöka? Bangkok, huvudstaden, erbjuder en livlig blandning av kultur, mat och attraktioner. Chiang Mai i norr är känt för sina tempel och vackra landskap. Phuket och Krabi i söder erbjuder fantastiska stränder och öar. Dessa platser låter fantastiskt. Jag kommer definitivt att överväga att besöka dem. Tack för att du delar insikter om Thailands väder och attraktioner. Lektion 18. Resande väsentligheter. Hej Anna, jag behöver lite råd om resor. Kan jag ta med vätskor eller vassa föremål i min handväska? Hej John! När det gäller vätskor får du ta med små behållare med vätskor, skäller och aerosoler i din handväska. Varje behållare bör dock inte överstiga 100 ml, 3,4 ons, och alla behållare måste passa i en klar, återförslutbar plastpåse. Det är bra att veta. Vad sägs om vassa föremål som sax eller fickknivar? I allmänhet är vassa föremål som sax med blad kortare än 6 cm, 2,36 tum, och fickknivar med blad kortare än 6 cm, 2,36 tum, tillåtna i incheckat bagage men inte i din handväska. Det är viktigt att kontrollera flygbolagets specifika riktlinjer. Jag kommer att vara säker på att packa vassa föremål i mitt incheckade bagage för att undvika problem. Kan jag få mitt boardingkort online eller måste jag hämta det vid incheckningsdisken? Många flygbolag erbjuder incheckningstjänster online där du kan få ditt boardingkort elektroniskt. Du kan antingen skriva ut det hemma eller använda ett mobilt boardingkort på din smartphone. Det är bekvämt och sparar tid på flygplatsen. Det är jättebra. Jag föredrar bekvämligheten med online-incheckning. Finns det några begränsningar för handbagagets storlek och vikt? Flygbolagen har särskilda regler för handbagagets storlek och vikt. Det rekommenderas generellt att kontrollera flygbolagets webbplats för den mest exakta informationen. Som en allmän riktlinje bör handväskor passa i överliggande fack eller under sätet framför dig. Jag kommer att se till att kontrollera flygbolagets riktlinjer för att undvika problem med mitt handbagage. Vad sägs om förbjudna föremål? Finns det några vanliga saker som jag inte ska packa? Ja, det finns vissa föremål som inte är tillåtna i varken handbagage eller incheckat bagage.
Dessa inkluderar brandfarliga material, sprängämnen, skjutvapen och vissa kemikalier. Det är viktigt att granska listan över förbjudna föremål som tillhandahålls av flygbolaget eller relevanta myndigheter. Jag kommer definitivt att gå igenom listan över förbjudna föremål för att se till att jag inte packar något som inte är tillåtet. Tack för din hjälp. Lektion 19. Gör det handlingsbart. Hej Anna, jag har funderat på att sätta upp mål, men ibland känns det överväldigande. Några tips för att göra det mer handlingsbart och mindre subjektivt. Hej John! Absolut, att sätta handlingsbara mål är viktigt för att göra framsteg. Ett sätt är att dela upp dina mål i mindre, mätbara uppgifter. På så sätt kan du spåra dina framsteg mer effektivt. Det är vettigt. Så istället för att ha ett vagt mål som blir friskare, borde jag fokusera på specifika åtgärder. Exakt. Istället för ett brett mål kan du ställa in specifika åtgärder som träna 3 gånger i veckan eller äta en balanserad måltid varje dag. På så sätt har du tydliga steg att följa. På så sätt blir det mer konkret och lättare att spåra. Vad sägs om den subjektiva aspekten av målsättning? Hur kan jag göra det mindre subjektivt? Ett bra tillvägagångssätt är att göra dina mål mer objektiva genom att bifoga siffror eller specifika kriterier. Istället för att säga förbättra min kommunikationsförmåga, kan du till exempel ställa in ett mål att leverera en presentation utan anteckningar. Det är en bra idé. Genom att lägga till specifika kriterier kan jag mäta mina framsteg och veta när jag har uppnått målet. Finns det några andra strategier för att göra målen mer handlingsbara? En annan strategi är att sätta deadlines för dina mål. Tidsfrister skapar en känsla av brådska och hjälper dig att hålla dig motiverad. Att dela upp dina mål i mindre deadlines kan också göra det mer hanterbara. Att sätta tidsfrister låter effektivt. Det ger en känsla av ansvarsskyldighet och hjälper till att upprätthålla fokus. Jag kommer definitivt att införliva det i min målsättningsprocess. Tack! Du är välkommen. Kom ihåg att det är viktigt att regelbundet granska och justera dina mål efter behov. Flexibilitet är nyckeln till framgång. Absolut. Att vara flexibel möjliggör anpassning längs vägen. Här är för att sätta handlingsbara mål och göra framsteg mot våra ambitioner. Lektion 20. Anpassningsstrategier. Hej Anna, jag har funderat på våra affärsstrategier. Ska vi anpassa dem med tanke på att det är en växande marknad? Hej John! Absolut. På en dynamisk och växande marknad är det avgörande att anpassa våra strategier för att förbli konkurrenskraftiga. Vi måste ständigt utvärdera och anpassa vårt tillvägagångssätt. Det är sant. Så, hur kan vi avgöra om våra nuvarande strategier fortfarande är effektiva? Ett sätt är att analysera marknadstrender och kundfeedback. Genom att övervaka marknaden och lyssna på våra kunder kan vi identifiera områden där våra strategier kan behöva justeras. Det är vettigt. Det är viktigt att hålla sig uppdaterad med marknaden och förstå våra kunders föränderliga behov. Vilka är några indikatorer som signalerar behovet av strategianpassning? Minskande försäljning, ökad konkurrens eller förändringar i kundpreferenser är potentiella indikatorer. Dessa tecken tyder på att våra nuvarande strategier kanske inte är lika effektiva som tidigare. Jag håller med.
Vi måste vara proaktiva och lyhörda för dessa indikatorer. Så, när vi identifierar behovet av anpassning, vilka åtgärder ska vi vidta? Först bör vi göra en grundlig analys av våra nuvarande strategier och deras resultat. Sedan kan vi identifiera förbättringsområden och utveckla nya tillvägagångssätt för att hantera den förändrade marknadsdynamiken. Det låter som ett heltäckande tillvägagångssätt. Vi bör ta ett datadrivet tillvägagångssätt för att förstå vad som fungerar och vad som inte fungerar. Finns det några risker med att anpassa strategier? Ja, det finns risker, till exempel potentiella störningar och behovet av ytterligare resurser. Riskerna med att inte anpassa sig och hamna efter på en växande marknad kan dock vara ännu större. Det är en giltig punkt. Riskerna för stagnation uppväger riskerna med anpassning. Låt oss ta tillfället i akt att utvecklas och växa. Tack för dina insikter. Lektion 21. Detaljhandelsterapi. Shopping för kläder. Hej Anna, har du shoppat? Ja, jag köpte några kläder. Hej John. Det är jättebra. Att shoppa kläder kan vara kul. Vad fick du? Jag köpte ett par snygga jeans och ett par trendiga t-shirts. Jag ville uppdatera min garderob. Trevliga val. Det är alltid bra att ha mångsidiga plagg som jeans och t-shirts som enkelt kan blandas och matchas. Absolut. Jag ville ha något bekvämt men ändå modernt. Köpte du något spännande? Ja, jag hittade en vacker klänning för ett speciellt tillfälle och en mysig tröja för de kommande kallare månaderna. Det låter underbart. Det är alltid trevligt att ha en blandning av klädda och avslappnade föremål i din garderob. Definitivt. Variation är nyckeln, så du är beredd på olika tillfällen och väderförhållanden. Jag håller med. Dessutom är det viktigt att ha kläder som får dig att känna dig trygg och bekväm. Absolut. När du mår bra i det du bär ökar det din självkänsla och övergripande humör. Det är så sant. Det är fantastiskt hur kläder kan påverka våra känslor och hur vi presenterar oss för världen. Verkligen. Modon är en form av självuttryck. Det gör att vi kan visa upp vår personlighet och stil. Definitivt. Och med de skiftande årstiderna är det en bra tid att utforska nya modetrender och experimentera med olika utseende. Absolut. Det är spännande att se de nya kollektionerna och hitta bitar som resonerar med din personliga stil. Jag kunde inte hålla med mer. Det är som att upptäcka en ny sida av dig själv genom modeval. Det är skönheten i modin. Det utvecklas ständigt och gör att vi kontinuerligt kan uppfinna oss själva. Och det handlar inte bara om kläderna själva. Det handlar också om upplevelsen av att shoppa och upptäcka dolda pärlor. Du har rätt. Att hitta det perfekta objektet eller snubbla över en hel del kan vara ganska spännande. Det bidrar definitivt till spänningen i att shoppa. Det är som att ge sig ut på en skattjakt. Absolut. Är du nöjd med dina senaste inköp? Hittade du allt du letade efter?
Ja, jag är nöjd med mina inköp. De passar bra och stämmer överens med min personliga stil. Det var en lyckad shoppingresa. Det är fantastiskt att höra. Njut av att bära dina nya kläder och rocka din uppdaterade garderob. Tack så mycket. Jag uppskattar dina vänliga ord. Här är att känna sig snygg och säker i våra modeval. Lektion 22. Lugna utrymmen. Skapa ett snyggt hem. Hej Anna, jag hade en tanke. Det är en bra idé. Ett snyggt hem kan ge så mycket fred och harmoni. Hej John. Jag kunde inte hålla med mer. När vår omgivning är organiserad och rörfri påverkar det positivt vårt välbefinnande. Definitivt. Det är fantastiskt hur ett rent och snyggt utrymme kan bidra till en känsla av lugn och tydlighet. Absolut. Det gör att vi kan fokusera bättre, minska stress och skapa en mer välkomnande miljö. Det är så sant. Jag har märkt att när mitt utrymme är snyggt känner jag mig mer motiverad och produktiv. Det är otroligt hur vår yttre miljö påverkar vårt inre tillstånd. Ett snyggt hem främjar ett lugnt sinne. Verkligen. Så har du några tips om hur du upprätthåller ett snyggt bostadsutrymme? Självklart. Ett tips är att utse specifika platser för olika föremål, så allt har sitt eget hem. Det är en bra utgångspunkt. Att ha en utsedd plats för varje objekt gör det lättare att hitta och lägga bort saker. Exakt. Det eliminerar behovet av att söka efter saker och förhindrar att röran ackumuleras. Jag ser värdet i det. Vad sägs om att organisera förvarningsutrymmen som garderober och skåp? Bra fråga. Ett effektivt sätt är att gruppera liknande föremål tillsammans och använda förvaringsfack eller etiketter för att hålla saker organiserade. Det är vettigt. Att kategorisera objekt och använda lagringslösningar kan maximera utrymmet och göra saker lättillgängliga. Absolut. Det är viktigt att få ut det mesta av dina förvarningsutrymmen och se till att allt har en plats. Jag kommer att ha det i åtanke. Hur är det med rengöringsrutiner? Några råd om att hålla ett rent hem. Regelbundna rengöringsrutiner kan göra stor skillnad. Att dela upp uppgifter i hanterbara bitar och schemalägga dem hjälper till att upprätthålla renheten. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Genom att sprida ut rengöringsuppgifterna blir det mindre överväldigande och mer hanterbart. Exakt. Konsekvens är nyckeln. Att avsätta specifika tider för rengöring säkerställer att det blir en vana snarare än en skrämmande syssla. Jag håller med. Det är lättare att hålla ett snyggt hem när städning blir en vanlig del av vår rutin. Absolut. Och att involvera hela familjen i rengöringsprocessen kan göra det mer effektivt och roligare. Det är en bra idé. Att dela ansvar och göra det till en teaminsats främjar en känsla av delat ägande och prestation. Definitivt. Dessutom är det ett utmärkt tillfälle att tillbringa kvalitetstid tillsammans medan du tar hand om hemmet.
Jag gillar tanken på att göra rengöring till en bindningsaktivitet. Det lägger till en positiv aspekt till processen. Jag är glad att du tycker det. Ett rent och organiserat hem gynnar oss inte bara individuellt, utan skapar också ett välkomnande utrymme för gästerna. Verkligen. Det ger ett positivt intryck och får andra att känna sig bekväma och lugna. Lektion 23. Livslångt lärande. Utforskningskurser. Hej Anna, har du gått några kurser nyligen? Jag planerar att anmäla mig snart. Hej John. Det är fantastiskt. Kontinuerligt lärande är alltid en bra idé. Vilken typ av kurser funderar du på? Jag funderar på att anmäla mig till en fotokurs. Jag har alltid varit intresserad av att fånga ögonblick genom linsen. Det låter underbart. Fotografering är ett fantastiskt sätt att uttrycka kreativitet och utforska världen omkring oss. Absolut. Plus, att lära sig rätt tekniker och komposition kan ta mina fotografiska färdigheter till nästa nivå. Definitivt. Det är spännande att förbättra dina förmågor och lära av erfarna instruktörer eller proffs inom området. Jag kunde inte hålla mig mer. Har ni gått några kurser på sistone? Ja, jag har nyligen avslutat en språkkurs. Jag ville fräscha upp mina konversationsförmågor på ett främmande språk. Det är imponerande. Att lära sig ett nytt språk öppnar dörrar till olika kulturer och utvidgar våra horisonter. Verkligen. Det är en givande upplevelse och möjliggör bättre kommunikation med människor med olika bakgrunder. Jag kan föreställa mig. Språkkunskaper är värdefulla i både personliga och professionella miljöer. Absolut. Det hjälper till att bygga anslutningar, främjar förståelse och kan till och med leda till nya möjligheter. Det är så sant. Så, när du väljer en kurs, vilka faktorer tänker du på? En viktig faktor är att anpassa kursen till dina intressen och mål. Det är viktigt att vara passionerad för det du lär dig. Jag håller med. Att ha ett genuint intresse för ämnet driver motivation och gör inlärningsupplevelsen roligare. Exakt. Dessutom är det avgörande att överväga kursstrukturen, varaktigheten och flexibiliteten för att passa in det i ditt schema. Det är vettigt. Det är viktigt att hitta en kurs som passar din livsstil och möjliggör effektiv tidshantering. Absolut. Och att undersöka kursleverantörens eller institutionens rykte och trovärdighet är också viktigt. Jag ser värdet i det. Att se till att kursen undervisas av kvalificerade instruktörer förbättrar inlärningsupplevelsen. Definitivt. Du vill lära av experter som kan ge värdefulla insikter och vägledning. Jag kommer att ha dessa faktorer i åtanke när jag väljer en kurs. Det är viktigt att fatta ett välgrundat beslut. Absolut. Och kom ihåg att lärande är en livslång resa. Det är inte begränsat till formell utbildning utan sträcker sig till olika erfarenheter. Du har rätt. Lärande kan ske på olika sätt, från kurser till workshops, böcker och till och med vardagliga interaktioner.
Lektion 24. Wanderlust Adventures. Tips för en framgångsrik vägresa. Hej Anna, jag planerar en road trip snart. Några tips för en lyckad resa. Hej John. Det låter spännande. Vägresor kan vara mycket roliga. Ett tips är att planera din rutt och stopp i förväg. Bra poäng. Att kartlägga resan och veta var man ska stanna för vila, måltider och attraktioner är viktigt. Absolut. Det hjälper till att säkerställa en smidig och trevlig reseupplevelse utan några överraskningar i sista minuten. Jag ska göra en anteckning av det. Vad sägs om att packa väsentliga saker? Några förslag på vad du ska ta med? Definitivt. Packa väsentligheter som snacks, vatten, ett första hjälpen-kit och nödförnödenheter. Glöm inte heller en bra spellista. Det är viktigt. Att hålla sig hydratiserad och ha lite snacks till hands kan göra resan bekvämare och bekvämare. Absolut. Och en välkurerad spellista bidrar till vägresans atmosfär och håller humöret högt. Jag håller med. Musik sätter stämningen och skapar minnesvärda stunder längs vägen. Några andra tips för en lyckad road trip. Ett annat tips är att ha en grundläggande förståelse för de lokala trafikreglerna och reglerna för de platser du ska köra igenom. Det är en bra poäng. Att bekanta sig med reglerna garanterar en säker och problemfri resa. Definitivt. Det är också bra att ha en reservplan vid oförutsedda omständigheter som vägstängningar eller omvägar. Jag ser värdet i det. Att vara beredd på oväntade förändringar i rutten kan spara tid och minimera stress. Absolut. Ha dessutom lite kontanter till hands för vägtullar, parkering eller andra situationer där kortbetalningar kanske inte accepteras. Det är ett praktiskt tips. Att ha kontanter som backup undviker eventuella besvär under resan. Exakt. Slutligen, glöm inte att njuta av själva resan. Ta pauser, beundra landskapet och skapa varaktiga minnen. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar inte bara om att nå destinationen utan också njuta av stunderna längs vägen. Exakt. Vägresor erbjuder en unik känsla av frihet och äventyr. Omfamna upplevelsen till fullo. Jag kommer att ha alla dessa tips i åtanke. Tack för att du delar din visdom. Jag är exalterad inför min kommande roadtrip. Lektion 25. Essentials för äventyr. Packa för en resa. Hej Anna, jag gör mig redo för vår kommande resa. Ska vi inkludera ett första hjälpen-kit? Hej John. Absolut. Det är alltid klokt att ha ett första hjälpen-kit till hands för oväntade situationer. Det är vettigt. Säkerhet bör prioriteras. Jag ska ta hand om det och se till att det är välsorterat. Jättebra. Förutom första hjälpen-paketet, vilka andra saker ska vi packa för vårt äventyr? Vi bör överväga väderförhållandena och packa därefter. Skiktade kläder är alltid en bra idé. Definitivt.
Skiktning gör att vi kan anpassa oss till förändrade temperaturer och säkerställer att vi håller oss bekväma under hela resan. Rätt. Och glöm inte väsentligheter som toalettartiklar, solskyddsmedel och insektsmedel för utomhusaktiviteter. Bra poäng. Att skydda vår hud från solen och insekter är avgörande för en trevlig upplevelse. Absolut. Dessutom bör vi packa några mångsidiga och bekväma skor för olika aktiviteter vi kan delta i. Absolut. Att ha rätt skor säkerställer att vi kan utforska och njuta av utomhusäventyr utan obehag. Jag håller med. Och det är också en bra idé om att ta med en återanvändbar vattenflaska för att hålla sig hydratiserad på vår resa. Definitivt. Att hålla sig hydratiserad är viktigt, och att ha en återanvändbar flaska hjälper till att minska avfallet på vägen. Det är sant. Och låt oss inte glömma nödvändiga dokument som identifiering, reseförsäkring och kopior av viktig information. Absolut. Att hålla våra dokument organiserade och tillgängliga garanterar en smidig reseupplevelse. Rätt. Vi bör också packa lite snacks och underhållning för resan, som böcker eller bärbara spel. Bra idé. Att ha snacks och underhållning till hands håller oss energiska och underhållna under långa sträckor. Exakt. Och slutligen, låt oss inte glömma en kamera för att fånga alla vackra stunder och landskap. Absolut. En kamera hjälper oss att bevara minnen och dela våra erfarenheter med andra. Jag är glad att vi är på samma sida. Med alla dessa väsentligheter kommer vår resa att vara både trevlig och säker.